Erik Ring. Bilal Hussein. Bowie med ett första skott mot mål. Och då kan han inte göra någonting. Simon Elg i målet. Nabil Bowie. 1-0 AIK. Redan i den 9:e minuten. Det är bra gjort här av Ring först som vinner den bollen mot vänsterbacken Jonsson. 0-1, målskytt för AIK. Jonsson står för framspelningen. Och ett det målet kom distinkt avslut från Bowie. Nord. Tidiga inlägget som är bra för ett kvitteringsmål. Araya Seray nickar in 1-1 för Hudiksvall. För första gången i matchen som de offensiva stjärnorna är i direkt samarbete med passningen från Nor och kommer upp och stångar in den där för Janosevic. Allting kan hända, 45 minuter återstår minst. Skulle 1-1 stå sig, ja, då vet ni, då är det faktiskt förlängning. För ett lag måste vinna den här matchen. Och vi vänder oss till Erik Ring för att höra en AIK-röst. Vad ska ni göra för att först och främst då lyckas ta tillbaka ledningen och gå vinnande ur den här matchen? Vi måste höja bolltempot, höja tempot i allt. Gå mer framåt. Känns som att vi faller in i deras speltempo och vi spelar inte tillräckligt mycket genom dem. Kan det finnas en farhåga det här med att man får tidig utdelning och omedvetet att ni kanske tänker att saker och ting kan rulla på när ni tidigt får 1-0? Nej, alltså, jag vet inte, det känns som att vi kanske inte gör allt på den nivå vi brukar göra. Och som jag sa, efter 1-0 så måste vi gå för 2-0, för då kanske vi stänger matchen helt. Och det vi måste göra nu till andra halvlek. Tack så länge, Erik. Tack. Inte lika uppåt i AIK-lägret. Höja bolltempot är orden. Han vänder hemåt för Jesper Ceesay. Lågt in. Här är Ring som till slut skjuter. En bra räddning. Och på returen Nicola Stefanelli får ett AIK. Ja, jag har inte räknat exakt, men vi kan nog prata om sekunder, snarare än minuter, när det gäller Nicola Stefanelli och hans inhopp. Från i den 59:e matchen att han äntrade planen till att han nu har skjutit in sig i målprotokollet. Först den där hårda, låga bollen in från Ceesay. Ring som till slut avslutar och en 18, Pelle, räddning först från Jonsson. Men nummer 8, Stefanelli fram och hugger på returen. Elbouzedi. Mot bortre. Pärlenskog iväg och så kommer skott för 3-1 AIK. Han har skjutit in sig nu i matchen. Erik Ring, målskytt i den 67:e minuten. Och till slut får han utdelning. Mendes. Eller förlåt, Elbouzedi som slår in bollen och så nickas den undan. Och där får han stå med gott om tid på sig. Bara sikta in sig. Sebastian Larsson vid frisparken. Han försöker sätta den mot mål.
Och han lyckas på det där viset. 4-1 AIK, Sebastian Larsson. Näste man in i målprotokollet. Det kändes direkt när han backade från bollen och tog sina steg mot den att här kommer Sebastian Larsson försöka trycka mot mål. Och det målet gjordes i den 73:e matchminuten. Caselius skjuter därifrån! Ja, det där kan han ta med sig och rama in. För det är ett väldigt vackert mål från Filip Caselius som reducerar för Hudiksvall. Seraj som spelar in bollen, men ja, sen gör han det på egen hand. Liten skottfint och mycket väl placerat avslut. Här i Hudiksvall så blev det 4-2 till AIK som också introducerade en debutant i A-lagssammanhang. Taha Ayari, hur är känslorna så här tätt in på slutsignalen? Vad känner du? Tycker att vi överlag kan göra en bättre match. Vi stänger till i slutet, men alltid för kul att göra debut i storklubben AIK. Det är jätteroligt. Hur upplevde du matchen först då från bänken och sen när du fick komma in i den andra halvleken? Nej, från början, från sidan ser det ut som att vi har kontroll första 10. Vi är ett snabbt mål, så det känns ganska tryggt i början. Sen tycker jag vi slappnade av lite i första halvlek, slutet av första halvlek. Men vi går ut andra halvlek med en bra mentalitet och vänder på det. Kände ni att det var lite nervöst i början av andra? De hade en boll i stolpen tidigt och sen får ni lite effekt på byten och sådär. Men kände du av att det var lite nervöst på några håll? Alla de träffade, det blir nervöst då, men jag tycker ändå vi har kontroll i andra halvlek. Så inte alldeles för mycket nervositet. För egen del, hur länge har du väntat på den här dagen? Och sen jag tog på mig den svartgula tröjan när jag var jätteliten. Så det är en skön känsla, stor grej. Härligt, grattis till debuten, grattis till avancemanget här. Tack så mycket. Gruppspel som väntar härnäst. Tack. Tack så mycket. Tack.